Välkomna, välkomna. Nej, jag ska inte spela någon slags host, utan jag är en host. Nej då. Så här, jag ska säga välkomna till er helt enkelt. Jag har då, det heter ju Helena bjuder in med sidekicken Sofia Ledarp. Är du här? Ja, vi får ju bara då sitta tre på scenen samtidigt, för vi måste ha 2 meters avstånd. Vi är väldigt noga med detta. Jag kan säga att jag har då bjudit in idag 2 personer som jag beundrar otroligt mycket. Det är ett ämne som jag tycker bör dras upp på agendan om och om och om igen. Och det är denna mångfaldscheck. Hur ser det ut i teatern, hur ser det ut på film, hur ser det ut i kulturen överhuvudtaget, hur ser det ut i samhället? Och de bästa personerna som jag vet kan prata om detta är Josette Bushell Mingo och Robert Fuchs. Thank you. Välkomna, är fantastiska människor. Och nej, men jag måste säga det, jag beundrar er stort. Och jag kommer aldrig glömma att du, Josette, var på teatern för flera år sedan och pratade om tryck. Ja. Och jag bara fick sån här känsla, jag vill att alla ska höra detta. Så varsågod. Nej, först och främst ska vi presentera dig. Ja. Go on then. Okej, okay. Kom igen. You can introduce yourself. We speak English and Swedish. Yes. All right. Okay, my name is Josette Bushell Mingo and I'm the current prefect for the Institution for Acting at Stockholm's University of the Arts, and I'm a bit nervous to kind of reproduce something that I did so long ago when I met you talking about... Yeah, but it doesn't matter because we've been meeting after that and always are very, very clear and... Well, I'll be as clear as I can. I think what's important is that now we've lifted up one of the most important organizations for me, which is Tryck, which has existed for many years now, and it represents Afro-Swedish cultural workers, Afro-Swedish arts workers, actors, singers, dancers, the lot. Mm. And it's one of its main goals, of course, is the promotion of great work from that community, but also broader than that, it's there to lift up the questions of inclusion and diversity. And I think it's important that I use those words with a slightly different meaning. Inclusion, diversity, you said mångfald or inclusivitet. And at the moment, I am also with the National Black Theatre of Sweden, which is also another perspective on these issues. That is some du startade, eller hur? Yeah, absolutely. And it's part of a continuum. I didn't start it. I kind of took up the baton, if you like. But I think you summed it up at the beginning, then I'll shut up because you should come in. Yeah. But we don't need to be polite. No, we can but just I think the first thing I say is you when you just did your opening talk then, you did exactly that. Om igen, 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 igen. And that's where we are. I have so many questions back. Why are you asking me? What is it that I have that I can tell you that you don't know already? I think this is where we also are locked in, you know, this going round and round and round. And at what point and who should break that? I'm not just talking about the arts across the board. You and I spoke, didn't we? We talked about what we're seeing, what we're hearing. We're talking about the positions that people are in, the representatives here. So I wonder, what is it? And do you expect me to have the answer to that? There's lots of things I think should happen, but it actually... I can only meet that halfway. I can't do everything, but that's my little... Yeah, everything is on your shoulders, you said. The only thing on my shoulders is my shoulders. Yeah, I know. Jag är så van att prata hemma också. You speak hoppa från svenska till engelska, so I'm going to do that probably now as well, because I feel so at home. You feel so at home. Jag försöker. When I kind of pratar lite like this. Yes. So, nej, men varför det känns också så viktigt är att man känner ju att man måste prata om det här om och om igen. Man känner att man själv inte att liksom så snabbt hamnar tillbaka i samma gamla tänk. Det händer mycket ute i vårt samhälle. Ja. Hur ser det ut i vår bransch? Hur ser det ut på teater? Hur ser det ut med casting? Nu ska jag släppa in Robert. Ja. Jag skulle vilja liksom, bara lite presentera dig som den fantastiska skådespelaren du är här på teatern. Du är en fast anställd på denna, ja, i detta tänk hus. Tänk att det finns en sån typ av anställningsform kvar. Ja. Alltså jag tillhör en museal liksom, del av teatervärlden. Nej, Robert Fuchs, skådespelare. Jag får nypa mig i armen och tänka så här, jag är skådespelare. Det var ett yrke jag
av olika anledningar aldrig kunde egentligen drömma om att bli. Jag såg inte så många förlagor med min bakgrund, min historia och så vidare. Och jag tänker att jag var väldigt sådär när jag fick frågan om att vara med här, så jag tänkte, jaha, är jag representant? Ja. Är det jag nu som ska bära? Jag tänker att vi tänker mycket på detta hela tiden, för man är van vid att förväntas föra en talan för en stor grupp, och framförallt när det ska pratas om mångfald. Men då kan man ju faktiskt ringa mig, och jag är van vid det, men jag ser också problem med det, för att jag tänker också som Josette är inne på att vem är det som ska arbeta med detta nu? Jag vet väldigt mycket om hur det är med utanförskap och normer som trycker ner och på olika sätt belastar en bransch. Men vi måste göra ett arbete tillsammans. Men jag arbetar här och jag är jätteglad över att arbeta på Stadsteatern. Jag älskar Stadsteatern. Jag är också dragartist. Och det har jag varit i mycket längre tid än skådespelare. Det sitter väldigt långt ner i min identitet. Och jag är en person som har arbetat med masker och olika typer av rolltaganden sedan jag var väldigt liten. Och jag har också fortsatt att göra det fastän jag blev uppplockad från underjorden och fick den här fantastiska möjligheten att sitta med människor på det här sättet med Sergels torg som fond, så har jag ju burit med mig och vägrat sluta. Ja, det är det man älskar med dig, Robert. Ja, att det är liksom att det, tack. Alltså jag tänker så här att vi måste alla som har olika typer av liksom, för det är ju så här att det är en normstyrd bransch, det är en normstyrd värld. Och vi måste alla då kanske i olika minoriteter göra ett val någon gång. Ska jag hävda den eller ska jag försöka smälta in, och hur ska jag göra det? Mm. Om det sitter i min hudfärg till exempel är det jävligt svårt att smälta in. Då måste man dela hela tiden med detta ifrågasättande eller förklarande. Men för min del så har det ibland kunnat vara ett val att välja att inte säga någonting. Jag tänker väldigt mycket på hur branschen ser ut då. Så att jag har väl gjort det valet att fortsätta driva på och ställa frågor hela tiden. Och vara lite irriterad också. Ja, men känner du dig exkluderad det så här med att jag är ju väldigt intresserad av vad det gäller casting. Att ja, vissa roller finns inte en chans att jag någonsin kommer vara påtänkt för, till exempel. Kan ni liksom... Are you talking about yourself? Nej, now I'm talking about us all. No, you know, but certain things with me, of course, it's like certain parts for me as well, because, she's this crying lady now, not just the young, funny in Änglagård. And of course, they have a preconception who I am and all of that, so certain parts, why didn't they ask me? Because, she's the girl next door, but now the lady next door. But I of course know that when it comes to casting, one of my absolutely closest friends was Rickard Wolff. Och vi pratade jättemycket om det här, och vi när Änglagård hade premiär, då var det ju liksom en av de första, ska man säga, gay-karaktärerna som var i en sån här mainstream-film som inte man behövde prata om överhuvudtaget, att det var inte det som var huvudsaken. Men att det har varit, och Rickard sa väldigt ofta sådär att ofta så måste jag liksom vara den personen som måste stå upp för den här personen som jag också är privat. Och han sa att det är så många roller som jag aldrig kommer få, och den på grund av att jag också står upp för den jag är och sådär. Och jag undrar, hur ser det ut idag? Har det förändrats? Jag vet när de skulle göra Änglagård i USA, Madonna skulle göra min roll, då ville de stryka att Zack var gay. För att på den tiden var det inte, så skulle man inte då, och sen kom ju andra filmer med temat liksom, så att många av de amerikanska skådespelarna ville spela liksom wanted to play different sexualities and all. So,
my question now. Mm. I talked very much, like I'm not a very good host because I'm speaking so much, but now I'm going to let you kind of have this, take this question with you and speak long about how does the casting, how do we feel about casting is just an excuse. Yeah. Casting is actually part of a much bigger picture. Mm-hmm. If you're talking about a diversity of plays, of stories, the recognition of other communities and cultures, you will start to search and find those people. I think casting for me is a flexible and living thing. And I think that this, that if I go to my own country, which is where I will be at some point, what I'm finding is that casting, certainly from the United Kingdom's perspective, I'm always very curious and very careful of doing that. Jag vill inte prata så mycket om England. No. Men vad jag har sett är att den typ av dialog och vem kan spela vad och hur hamnar i en helt annat sätt, för att vi har en mer bred repertoar. Så det blir fem stycken, det är hundra av jag sett. Jag är inte nytt, jag är inte annorlunda där. Mm. Och där jag tycker det är en väldigt svårt och komplex fråga, casting. Det är inte bara om, kan du spela här rollen? Vilket är det för rollen? Vi kommer pjäsen? Hur har skrivit pjäsen? Hur ligger där pjäsen i andra? Om det bara är en pjäs som jag kan gå. Men vad är det, where's the rest of my stories? Mm. Hur ser utcastingen en helt bred? Och så är till exempel om vi pratar om film, och vi pratar om teater och alla andra, för du har pratat bakom scen och framåt scen också. Vem bestämmer vem ska ha vilket jobb? Vem bestämmer det? Och där är en crucial situation nu. Mm. Att fråga hur går det med casting? Har det förändrats? Ja, det har förändrats. Du har castat mig i en pjäs som jag aldrig ska gå i hela livet. Mm. Jag är inte en filmmänniska, men när jag ser på scenkonstbranschen, vad är min styrka? När jag reflekterar, jag säger att casting blir en del av en mer komplex bild. Absolut. Vad tycker du? Jag håller med om. Och jag tänker att jag har ett behov att identifiera makten på ett sätt. Mm. Och då för det är ju så här att så fort man säger ordet mångfald så är det en viss typ av personer som får ont i magen. Mm. Och andra känner bara, nu ska jag ut och jobba igen och så här, hålla i facklan. Men det är faktiskt så här att om vi tittar på rekrytering, om man verkligen också tittar på vilka är det som står på scenerna, så är det också, skulle jag säga, alldeles för vitt idag. Mm. Men det är också för heteronormativt. Ja. Jag menar, om vi ska spegla medborgarna, då måste vi prata om hur vi ska kunna öka mångfalden i ensemblerna. Mm. För att vi också ska kunna spela. Och då tänker jag väldigt mycket på att just den heteronormativa makten också är väldigt stor. Mm. Och den utgår ofta ifrån en teatervärld med stora teatermän som har dikterat väldigt mycket av hur normerna ska se ut. Och det är ett oerhört problem fortfarande. Mm. Och jag är ju tyskspråkig och uppvuxen delvis i Österrike och håller mig uppdaterad med tidningar där. Och bara nu nyligen, för ett par veckor sedan, så gjordes ett stort upprop i Süddeutsche Zeitung som var ett manifest där 185 skådespelare från Tyskland kom ut i pressen med bild, namn och sin berättelse av hur det är att vara homo, bi, trans eller icke-binär i den tyska teaterbranschen. Och det här har fått ett enormt genomslag. Mm. Och Österrike då hakade på i detta, och då kom det stories därifrån. Och det man berättar om, det är ju en unison misstro. Om vi nu pratar om casting till exempel, ja, men du kan inte spela det där. Du kommer inte vara trovärdig på scenen. Om du ska spela Romeo så måste du ha någon slags autentisk både vithet och heterosexualitet för att vi ska kunna tro, alltså att vi hela tiden är kvar i det där. Och jag tror ju väldigt mycket, för man kan ju också säga att ja, men herregud, bögar, pratade vi inte om det för 30 år sedan? Ni är väl klara med den där komma ut-processen? Det där är så gammalt. Men vi måste göra det om och om och om igen. Och det är sorgligt och väldigt upprörande. För det visar också att det finns backlashes hela tiden och att det också finns ett hårt mottryck. Men jag tänker på en österrikisk skådespelare som heter Mehmet Akeci som är knuten till Burgtheater i Wien. Och han berättar då om att han har en relation och haft det länge med en kille som är också skådespelare i Österrike. Och varje gång de är på röda mattan så måste de hålla lite avstånd från varann.
För att det är inte öppet då. Och varje gång de är nära branschkollegor så börjar hans kille prata om tjejer och hur het den där bruden är och så. Bara för att hela tiden passera som hetero, för att inte riskera några att roller förlora på film. Och det är så. Jag menar, jag har tackat nej till all tv, all film genom hela min karriär. Jag vägrar, och det är mitt ställningstagande. Jag vill inte att det ska vara så, men jag orkar inte med den där skiten. Så är det tyvärr. No. I was just thinking as well, as we're talking about this casting, I wanted to kind of open it a bit wider, because of course, as you know, I also worked at Riksteatern. And I was there the artistic director for Kria, which was Tysteater. And that's also teckenspråk. In this broad intersection, this world we're talking about casting, there's a whole community of people that are not represented at all. I cannot speak on behalf of them, but I must lift that in this discussion in terms of those with a different, we can say, functionality and those persons who use sign language and are deaf. Or, I mean, this is completely, although there are extraordinary efforts being made. But this is also another area that people are so nervous to go into. Those people who are from those communities should be here themselves. That would be someone to interview the next time, is to bring these voices in. Yes. But also what you're saying as well is this really complicated area of what can we play when it comes to casting? What role can I not play? This is the question. And most importantly, where are we brave enough to say the reason that it's not possible is because of this? Can we find that dialogue when we go, I get it, I understand why I cannot play that role? Will we ever get there? Because I think that's also to do with casting. Is to understand. I can say, I saw Harry Potter in London on stage. And my son, he is now a grown up boy, but Harry Potter had been in this kind of... idol för his whole childhood. Och då i alla fall så sitter vi där och Tim är väldigt så där exalterad, nu ska vi se detta, och in kommer då Harry Potter som han är äldre i den föreställningen, och in kommer Hermione. Och Tim sa, Hermione, det var en afro-engelsk skådespelerska. I två sekunder så tänkte man, ja, det var Hermione. Men liksom, det är så en enorm självklarhet. Varför kan det inte vara så? But det är en roll. Det är liksom, så för min del så finns det, är det inte det för oss skådespelare och teater och film och allting, så är det ju gränserna som ska pushas hela tiden. Och vi kan väl spela vad 17... Jo, det finns ju inget stopp egentligen. Det är väl det som också ska vara argumentet. Och jag tänker så här, jag har ju kontakt med väldigt många... icke-heteropersoner av olika slag, liksom, och många väljer att vara tysta, många väljer att vara hemliga, många väljer att inte komma ut. Vi ska också föra upp, för jag tycker det var väldigt bra också, för att jag menar, drömmen vore en rullande skådespelare också i en ensemble till exempel. Men också hela transcommunityt för glidningar. Varför är vi rädda för glidningar? Varför är vi rädda för, jag menar, också det icke-binära? Det är ju spännande, och där har vi ju erfarenhet och berättelse om personer som har blivit utbildade på teaterskolan, högskolan. Men vi har också jättemycket berättelser om, jag menar, jag känner flera homosexuella killar som har slutat med teater. De orkar, de har slutat, de är utbildade, men de vill inte vara kvar i branschen. För att det är ju så här att vi ska kunna spela allt, och vi kan spela allt. Vi är utbildade för att kunna spela allt. Det ska inte vara någon issue. Men vi vet också att ofta är castingen inte alls på det sättet. Jag har spelat mycket monologer. Och det är inte bara som jag brukar prata om att det är ett underbart destillat av här och nu med en publik. Jag kan vara helt ärlig och säga att det är inte bara därför. Det är också för att i det tillfället när jag är ensam på scenen med ett stycke framför en publik, så äger jag också mitt uttryck. Jag kan också visa spännvidden. Jag kan utan att bli bedömd också vara skådespelaren. Jag behöver inte spela eller bevisa mig själv i en ensemble eller bli typecastad i en ensemble. Jag är ensemblen. Och det är också ett sätt att visa att jag kan. Men det är klart att det är också ett ibland en längtan i min kropp att jag ska också kunna bara vara i en ensemble utan att ständigt och jämt
Jag menar, jag har valt att vara i drag väldigt ofta. Jag älskar det, mitt folkhantverk som ligger djupt ner i mig. Men det är mitt. Ingen annan kan kräva att jag ska använda mig av det. Och det är väl lite där den här dubbelheten. Ja, I go back to the stories and some of the communities that I've mentioned. I'm not focusing so much on myself, but this idea of those actors are not there. The parts are not there, the stories are not there, and that's absolutely not true. That's a lie. Those plays do exist, those roles do exist behind and front stage. I go back to structure, I go back to a history, I go back to also education, actually. And what are we educated? I sit in an educative institution now, and what we're doing as part of our work is actually decolonizing our work, taking a look at that from the top to the bottom, starting to actually analyze together as teachers, students, board as well, that maybe, just maybe, some of the reasons that some of these things are not happening, the literature, the type of pedagogy, the kind of references we have, etc., the mistakes that are made are often to do with the fact that we are not prepared to see others in the whole and to see others' culture and to respect that. And I think I've heard so many times, my colleagues in Trick will absolutely agree with this in many instances, that those people aren't there. And they are. And so what I'm interested in is beyond that. One, can we come to that place when we say, actually, the change has already happened, but these industries and areas have not caught up. No. It's not there. And I think one of the things that will happen, is that people will start to go elsewhere. The times that we live in, which is under Corona as well, have forced us to reevaluate who we are, the importance of the arts and the artist, to reevaluate what that means in the ground. And it means that we are being tested. We have to find a way. And I think inclusivity, diversity is the way forward to lock a next generation and the generation coming. We have to do something else. 100%. And I don't mean that in disrespect to those who are losing their lives, those who are on the front line, and those communities that are absolutely drabbad of her. I just mean, where can we seize this day? This cannot be a discussion again, because the same people won't be here to do it. People will start to do something else. So casting, I think, is only part of the picture. It cannot be the only thing. Jag kan känna mig också väldigt längtansfull och nästan avundsjuk också på till exempel Tryck eller på separatistiska communities eller liksom sammanhang där man också får tillfälle att vara i fred och inte förklara sig, utan man också kan föra en slags, alltså, och även MeToo, att liksom man har en möjlighet att säga, här kan jag med min berättelse också hitta en styrka i att andra har liknande berättelser. Inte samma, men liknande. Vi kan hitta men likheter. Men också klassiska pjäser som kan också, ja, som man inte behöver... Det fanns ett nätverk, tänker jag på, som vi hade på Teaterhögskolan för länge sedan, som betydde väldigt mycket för de som var där. Och då var det bögar i teaterbranschen. Liksom. Och vi satt och pratade och alla var så här, vad ska vi prata om? Vad ska vi prata om? Och är du här? Och det var väldigt så här, och sen bara släppte det. Och det blev också en sorgprocess, för att det var väl så mycket smärta också i många av berättelserna. Och så mycket hemligheter och så mycket tystnad och så mycket jag kan inte visa med vem jag är och så vidare. Men jag tänker att solidariteten mellan olika grupper är också viktig att tänka på, så att vi också gemensamt kan hitta den styrkan. Stärka varandra. Ja, för att det är ju, och det finns ju nu då, för där tänker jag så här, att det finns då Act Out Manifesto heter det. Det finns också på svenska, så det kan man kolla upp. Det är viktigt, det är stärkande, så man ska inte glömma det heller. Att ja, vi ska vara alla tillsammans, men vi måste också hitta styrkan i olika grupper att orka vara. And also as well that I come back full circle, which is you keep asking us, the institutions keep asking us, what shall we do? Our question back is, what are you going to do? What are you going to do? We've got lots of ideas. Ja, det är ju nästan som man skäms att man pratar och frågar om och om igen. Att ni, jag ber om ursäkt att ni sitter här. Jag är väldigt glad att ni gjorde det i alla fall. Nej, skål för er. Och tack, tack och förlåt. Det som är det tragiska är att vi måste prata om och om igen. Men nu är det, på något sätt så känner jag också där. Nu sitter vi här på Sergels torgsmattan här och pratar om de här frågorna, för att vi
inte kan spela teater faktiskt just nu. Och då ska man ta tillfället i akt, tycker jag, och riktigt göra ett avstamp efter det här. Att nu för fan, nu måste vi sluta prata och göra istället. Och det handlar ju också om, det är inte bara de som, vi som står på scenen eller vi som regisserar, utan det handlar om alla som producenter, Maria Sid kvar, teaterchef, alla. Vi måste ta ett beslut att vi ska sluta prata och göra och inte fastna i dessa normer som bara pågår om och om igen. Mm. And who's going to do that? We all have to do it and we all have to kind of, it's what's happening out there. Things are happening and let's bring it in. Yeah. But I think that's where it ends up. At the end of the day, when the buck stops, when the signature is signed, there is only one group of people to make that decision. Mm. And you're going to interview them soon, yeah, I hope. Yes. That's where it rests, because I believe, which is what you're also bringing up so well, is that the history and the self-love and the growth and the sorrow and the loss and the generations that come and the shoulders on which I stand continue for both our communities. Mm. But the rest who are now asking, what do we do? You must find your way forward. Yeah. You have to do that without referencing us. And it's for no other reason that now we must heal our own. Now we must strengthen our own. Now we must see each other and go, you're not looking so bad, actually. You're doing. For me, this is crucial, not only in the work of Trick, and it's not about anything other than you must find your way there now. Mm. The questions that you're asking are right, but find your way. We'll be right here when you get there. Yes, I'm here and I'm working hard on these questions. Tack snälla för att ni kom. I love you both. Thank you. Jag lovar, jag ska inte bjuda in er igen och prata om de här frågorna. Då ska vi prata om något helt annat. Du ska bjuda ut oss. Jag ska bjuda ut er när vi kan. Ja, precis. Underbart. Thanking you. Tack. Thank you. Och tack. Ja, egentligen skulle vi vilja sitta förstås ett helt gäng här på scenen. Men som sagt, på grund av corona så måste vi byta av varandra så här. De andra två nu som ska sätta sig i de här stolarna är Angelica Prick, skådespelerska här på teatern. Och Sofia Ledar, skådespelerska, men också intar rollen i den här talkshowen som sidekick. Yes. Då ska du liksom försöka vara så här. Hon ska vara så här lite kul. Du ska jag sitta och spela lite piano. Jag ska egentligen sitta och klaga lite. Ja, också, lite klaga på mig. Tyckte du att jag skötte mig bra? Jag tyckte du skötte dig ganska bra. Men jag tyckte framförallt att de skötte sig bra. De var fantastiska. Ja, de är fantastiska. Och ni är fantastiska. Hej! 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 Jag tänkte också gå vidare med. Ni har ju hört vad vi har pratat om. Och jag tänkte prata med er om hur. Nu kommer alla att säga, nej, me too, vad har hänt? Yay. För det hör ju ihop på något sätt. För på något sätt så det vi pratade, som Josette och Robert pratade om och det man reflekterar över var ju faktiskt det som hände med oss under den här hösten 2017 när vi kom tillsammans och vi fick utbyta erfarenheter med varandra som blev så starkt. Stort. Hur känner ni? Hur har vi gått vidare? Känner ni någon skillnad? Jag känner att det är ett starkare band mellan generationerna. Att det finns liksom en samhörighet och man morsar lite och att det finns något att det är så starkt att vi gjorde det här tillsammans. Sen skulle jag nog säga att det är ju lättare att prata om sexuella trakasserier idag. Och att det är accepterat på ett helt annat sätt och man tar hand om det på ett annat sätt. Men nu börjar jag känna att det har liksom också kommit någon. Ett bakslag, för nu så när man har olika samtal och sådär så är det så otroligt vanligt tycker jag. När det är en vit man då som säger så här: ja, jag är ju en vit kränkt man men jag måste ändå bara, jag kommer säga någonting här nu. Jag får egentligen inte säga det här men jag säger det. Men jag säger ändå och så gärna driva det för långt för jag är ju en vit kränkt man. Jag vet att ni vet och så är jag också digitalt, det blir så skitkötigt och fördröjt och så. Men då liksom avslår den här personen sig allt ansvar. Och liksom sakta glider ut i att liksom, så fortsätta. Du åker tillbaka, liksom, bara fortsätter. Men just liksom sexuella trakasserier, nej, det har ju gjort ett jättesteg skulle jag säga. Det är en förändring.
Sen tänker jag som Josette också pratade om just med så här, varför ska jag svara på frågan? Det är ju lite samma i MeToo. Man är så här, men varför ska vi kvinnor ställa oss upp om och om igen och dra den här linjen och säga stopp? Sluta hålla på sexuellt trakassera eller hålla på med de här maktförskjutningarna och att kvinnor och män inte ska vara lika och bla bla bla. Så här, varför ska vi behöva generation efter generation ta det? Mm. Ta den stafettpinnen, resa oss upp, börja kriga tillsammans. Varför tar inte männen då i det här fallet också det steget uppe på en väldigt hög politisk nivå? Mm. Och kvinnor. Alltså, för där känner man ju lite så här, jag orkar inte. Jättemånga av oss som drev det här brände ju ut sig. Ja, efteråt. Man orkar man har tagit inte. Liksom nej. Också efter ja, det som hände också efter att det blev med så och... ja, att ja, det blev väldigt väldigt jobbigt och väldigt rörigt, men det var ju också, det var ju som man öppnade ett lock och Pandoras ask och allt kom ut och det var ju så mycket känslor, så mycket saker som vi måste prata om det och vi måste liksom mötas i det. Men i det också så kom och en tycker jag situation som har varit väldigt jobbig, det är ju det här att du har inte lika jobbigt som jag, att vi liksom börjar också gå emot varandra i vissa lägen. Och, för mig nu så är det, jag tycker att det har förändrats. Jag tycker att fortfarande eftersom jag regisserar också, är arbetsledare, så tycker jag också att det har förändrats. Men likväl så känner jag väldigt starkt att man i många stunder måste vara rätt sorts kvinna. Mm. Att man inte får vara så här fel och fel och få lite liksom bli, och eftersom jag har liksom de här lite nära känslor och tar i lite för mycket och varför är du så aggressiv? Jag fick precis höra nyligen så här när jag sitter med en människa som väldigt trevlig som jag respekterar väldigt väl och så säger hon sen ja att Helena du alla har sagt att du är för mycket, men det tycker inte jag alls. Oh, gud, vad klumpigt. Och så tänker man så här, för mycket? Varför är jag för mycket? Skulle man säga det? Alltså, återigen så sitter jag. Jag vill inte tänka de här tankarna. Du skulle aldrig sagt så om jag var en man. Nej. Jag orkar inte använda den meningen igen. Likväl som det som vi satt och pratade med Robert och med Josette, så tycker jag att det har med det, kön, kvinnor och män också, att vi alla måste bara få vara allt. Det är min dröm och dit har vi inte nått än. Nej. Absolut inte. Nej, men sexuella trakasserier och sexuella hela den biten som fanns en tradition i också väldigt mycket i vår bransch, att det var en normalisering, tycker jag har blivit så mycket bättre. Ja, men man har också tvingats att titta på sig själv, tycker jag. Det är en rannsakning. Jag liksom kan ju sitta och tycka massa saker, men jag är så himla, jag tänker inte så här om hudfärg eller etnicitet eller homosexuella eller bla bla bla. Men när MeToo kom också och briserade, så börjar man ju också titta på sig själv och se sitt eget medberoende, hur jag också har varit med och skapa en kultur av rädsla eller av att det är maktförskjutningar. Men, och det är ju det häftiga nu, att man känner så här, hoppas jag att den yngre generationen känner att de kan gå in i ett rum och känna så här, vad konstigt, någon, det är så konstig stämning eller att man blir illa behandlad, kan säga ifrån och få ett direkt stöd. För det upplevde jag att när jag kom till teatern så blev jag tillsagd direkt att så här, alltså det är ingen idé. Åk inte hiss med den personen. Gör inte det. Ställ dig. Och man vill ju bara vara med. Så man anpassar sig in. Men då blir det också att man börjar töja på sin egen personlighet. Och vad är det att vara kvinna? Och jag har anpassat skiten ur mig in i den här branschen. För att jag älskar teater. Jag älskar det här jobbet. Men jag vågar inte vara mig själv. Mm. Alltså fan, jag är 46 år. Och nu äntligen börjar jag tänka så här efter hela MeToo. Vad fan? Varför har jag bara tryckt ihop mig för att jag ska vara en vit, normal kvinna som går in i mallen. Mm. Vilket är helt absurt. Mm. Jag tänker liksom på hela den här frågan som ni pratade om tidigare. Att så här, om man tittar på USA, så de kastar ju, till exempel sätter de Morgan Freeman i huvudrollen eller så här, utan att ens kommentera det. Han gör en roll. Vi måste ju också så här, ligga i framkant och bara visa hur världen ska se ut, just så att det inte hamnar i så här, hur ska vi göra nu? Hur ska vi kasta? Angelica, vad ska du hamna i? Alltså bara
bara gör det. Det är ju verkligen det som ni sa innan. Bara. Alltså nu fan räcker det väl. Och det jag, kommer aldrig, vår... jag kommer aldrig, jag vill släppa in Angelica lite här. Bara, ja, hur, jag kan ju också prata för att ja, jag är ja, men det är därför det är hopplöst. Ja, men det är därför du blev Karlstad som dubbelgångare i 13 Jag vet, jag ska vara tyst. Ja, men novell. Ja. Men Angelica, hur känner du på teatern som ung, ung kvinna? Vågar du ta den platsen som du skulle önska? Vågar du säga vad du tycker? Eller känner du att du anpassar dig på grund av ja, dels att du är ung och ny, fast du är inte så ny. Nej. Du är mina ganska erfaren. Men ändå i jämförelse med mig i alla fall. Hur tycker du att du vågar du vara den du är? Jag tycker absolut det. Och när jag började på teatern kände jag också att folk var lite rädda för mig. Sådär. Mm. Att det liksom fanns så här kommer det nya ungefär va. Mm. Så att det blir också så här, jag upplever att när jag är i ett rum så blir det också kanske en lite mer medveten dialog. Mm. Och jag brukar egentligen alltid tänka på talen här, om det var en man eller kvinna som sa det till dig att du var för mycket, sa personen så. Mm. Man blir nyfiken på vad du svarar, för det är just det som jag alltid försöker sätta i system. Att när, oj, nu händer det någonting. Ja, men där kan jag säga, där tror jag att jag blev mer, jag tänkte snarare efteråt på det. Mm. Och bli så där lite småförbannad. Men det är klart att jag skulle vilja säga, skulle du säga det om jag var en man? Men jag vill inte säga det längre, jag orkar inte det längre. Jag vill inte ha med det att göra mer än att jag vill bara kunna vara den jag är. Mm. Men när jag ser att det inte... Och jag hamnar i situationer som är fortfarande för mycket. Och så har vederbörande pratat om mina manliga kollegor som kanske var väldigt, väldigt för mycket. Mm. Och vad är att vara för mycket? Mm. Hur kan vi få vara allt? Mm. Men nu säger sidekicken till. Ja, säg så. Vad var det för svar? Nej. Var det där men vad skulle jag ha sagt? Nej, jag vet inte vad du sa, men du var trevlig. Jag sa ingenting. Ja, det var ju sen skönt efteråt, att inte du tycker att jag är för mycket. Ja. Jag tycker det så här, jag har börjat så här, det hände faktiskt idag, så var det en kollega till mig som sa så här, jag spelar Prussiluskan och så här, och så jag blir så alltså himla kär i den här negerkungen så här. Och jag bara... för det är, så här, det är ett ord som jag så här, det använder inte va? Nej. Och då tänkte jag så här, hur ska jag hantera det här liksom? Så då, bara att jag sitter där märkte jag att min kollega så här, shit vad gjorde jag nu? Och då stannade jag ändå vid det och säger så här, sa ni det i pjäsen? Alltså, nej, det sa vi inte, men vi har läst de här barnböckerna och det är så inpräntat mig och hon börjar utsäkta sig så. Och det är liksom... Men just ändå att jag ändå stannar upp vid det. Och så här, och tvingar oss att vara i den här pinsamma tystnaden. Ja, precis. Och inte stämning. Bara sudda över det. Och det är så här, jag behöver egentligen inte göra mer än så. Mm. Hon vet ju precis. Mm. Hon ser ju på hela mig att jag känner att det var obehagligt. Mm. Så just hela tiden att stanna upp liksom så här. Eller som, det är ju jättevanligt att folk säger att man ser sur ut. Va? Du ser ut idag. Du ser inte sur ut. Nej. Men, inte just nej, men att det kanske finns en behov som varför kvinna det? Att men le. Liksom. Ja. Att så här, du vet, hej, god morgon. Medan andra män kan ju glida igenom vardagen och vara väldigt allvarlig utan att ifrågasätta. Åh, vad du är så cool. Ja. Ja, eller så här, på samma sätt som i det här då, att det är så här, du är så mycket. Hos en man skulle man ju inte säga, alltså så här, vad är det liksom? Mm. Men jag tror verkligen på att stanna upp och bara egentligen kommentera det som har hänt. För folk är inte dumma liksom. Nej, verkligen. Men jag kanske skulle bara svara för mycket. Hur är det att vara för mycket? Mm. Eller hur menar du? Jag tycker ändå det. Men du har helt rätt. Men för att det blir också, för man blir också sen lite nöjd. För det här, det gör ju att man också säger, nej men nu ska jag ju inte vara för mycket. Nu ska jag ju inte... nu tog jag i kanske lite för hårt här. Man börjar ju faktiskt redan då hämma sig själv. Ja, vackla. Jag tyckte det var bra det du sa, Sofia, också just det här med att man är trött på att prata om det här om man är kvinna. Och så här. Det är väl egentligen nästa steg att vi ska engagera oss för varandras kamper. Ja. Det är klart, jag brinner för mångfald, representation och såklart MeToo, tystnad, tagning. Mm. Men att det blir ju så mycket starkare. Men man var jätteengagerad i MeToo. Mm. Varför inte? Ja.
Men där krävs ju en kunskap förstås. Mm. Men det är liksom där, då skulle vi ta ännu fler steg. Mm. Det är också det. Vi har ju typ bråttom. Vi har så mycket att ta tag i. Mm. Det är kroppar, det är... Ålder. Alltså, ja, men precis. Det, det är liksom, listan är lång. Så att det är liksom, vi behöver verkligen... Och vi måste också gå, vi måste också våga. Som för min del så är det liksom att omfamna sin ålder, att vara som jag är som kvinna i den här branschen, så finns det ju liksom också en väldigt tuff åldersresa som lätt tar slut snabbare än för männens. Och där är det är viktigt att man också vågar och orkar visa sig i den ålder man är. Mm. Och det är för mig också en sån här brinnande ämne. Så det, som du säger, Angelica, det finns så jäkla mycket grejer som vi... men det är också spännande. Och liksom, vi får inte sluta prata om det. Och vi får stötta varandra. Mm. Och vi måste lyssna absolut på varandras kamper. Men det är ju så. Verkligen. Och jag tänker också så här... Och det var ju det som var så härligt med tystnadtagen, att man, det är tystnadskulturen. Mm. Det finns så sjukt mycket rädsla, det gör det ju överallt i samhället, att man ska passa in ju, man vill inte bli utstött. Men, och det är det som är så jobbigt, att det finns i våran värld, där man liksom ska ligga i framkant och alla får vara med och man får vara lite hur som helst och sådär. Och det önskar jag just på som en institutionsteater, där det är liksom en... tydlig struktur där liksom vi har faktiskt ett ansvar, vi får pengar för att göra saker. Vi ska vara en tillgänglighet, alltså vi ska för alla. Ja, och då känner jag lite så här, vad händer? Varför går det inte fortare? Jag kanske är otålig, men jag tycker det går för långsamt. Mm. Och jag tror att det finns liksom ingen aning, men det känns som att, jag menar, vi skådespelare är ju mycket modiga och vågar prata om saker, men man vill ju liksom hela vägen upp till chef och så. Att det finns en transparens, det går snabbare och kanske att ta beslut. Också mångfald. Vilka är det som sitter och tar besluten? Mm. Vilka är det som sitter på liksom, producenter? Alltså, om man tittar på Kulturhuset, Stadsteatern. Vi ska göra en mångfaldscheck helt enkelt. Ja, det måste vi göra. Det kommer ju bli pinsamt. Men ändå. Men man får ju ändå säga att teatern är ju väldigt, vår teater, Kulturhuset, Stadsteatern är väldigt bra på att lyfta fram kvinnor. Mm. Ja. Oh, ja. Nu har vi ju bara kvinnliga huvudroller. Mm. Och man, sen så som sagt, det finns mycket kvar. Mm. Men det finns där. Och det ska ändå teatern ha. Ja, absolut. Och det har hänt. Nej, men det, ja, men och det finns en vilja. Och det man önskar också är att ni i publiken är med på den här resan. Att, nej, men att det är kul att vi också flyttar fram positionerna. Ja, flickor. Ja, då är det slut. Är det slut? Ja, men jag har en klocka där som jag måste titta. Väldigt viktig. Yes. Ja, har du något mer du vill säga? Ja, väldigt mycket jag vill säga, men nu är du en... med. Ja, men berätta mer. Du får berätta mer. Berätta mer. Säg, vad vill du säga mer? Det har sagts mycket idag, men jag tycker verkligen det är det där. Vi har bråttom och det är just det att vi ska ju vara en teater för alla stockholmare och då ska det ju synas också. På våra scener, vad vi gör, vad vi berättar. Och biljettpriser och sådana saker, det är ju... Ja. Ja, precis. Vem har råd, att gå på teatern? Nej, men jag ska ju också, i din stol där, Angelica, ska ju Kerstin Brunberg, som är vår styrelseordförande, sitta alldeles snart. Och jag tycker att man ska dels höra och reflektera, att hon får reflektera över vad som har sagts nu. För jag tror att Kerstin har lyssnat. Och sen så tycker jag att ni får gärna ta min stol här om det är något ni vill fråga Kerstin också. Om Robert och Josette är kvar också. För att stackars Kerstin, hon känner sig, jag kommer bli... Nej, tvärtom så beundrar jag den kvinnan väldigt mycket också. Så att det är viktigt att vi kan ta upp, hur kan man vara en tillgänglighet för alla? Vad är det för berättelser vi berättar? Hur kan man känna identifikation? Och hur fan ska man ha råd? Mm? Ska alla, liksom, hur ska vi kunna ta in alla här? Och kunna bli en tillgänglighet. Och hur ska det gå till? Ja, det är väl att vi får helt enkelt vandra upp till Stadshuset
och uppvakta. Jag får uppvakta politikerna här. Ja. Men så att det här är inte bara slut utan. Nej, och jag skulle vilja, Angelica, om du kunde komma tillbaka, för vi ska ha så småningom så ska vi ha Marie Göransson som masterclass här, och jag skulle gärna vilja att du tillsammans med Matilda Ragnerstam, kanske Maja Rung, nu är det, och gärna några män också, men hon ska hålla lite masterclass här. Och då skulle jag vilja att vi bara liksom får pumpa henne och få prata om yrket. Och då skulle jag vilja att du kom tillbaka. Gärna. Är sidekicken med? Ja, sidekicken är ju alltid med. Men hon kommer stå där ute nu. Va? Hon får stå där ute då. Eller nej, nej, du kan också komma upp. Ja, det är bara att vi får ju tyvärr inte sitta mer än så här på scenen. Men jag kommer släppa fram Kerstin. Ja, nu. Verkligen. Och tacka er för den här stunden. Och sen så får ni komma upp om ni vill prata med Kerstin. Men då måste ni ta den här stolen. Ja. Okej. Okay. Tack. Puss, tack. Nu tar vi de här glasen. Hej Kerstin. Hej. Tack för att du kom. Tack för att jag fick komma. Först och främst, du har ju suttit och lyssnat. Ja. Och är en väldigt engagerad och engagerande person, och du sitter nu som styrelseordförande för Kulturhuset Stadsteatern. Ja, jag har tur. Och vi är ju hemskt tacksamma för det. Jag har i alla fall haft tur. Men när du har hört de här samtalen, vad reflekterar du över då? Två saker. Dels så tycker jag ju att jag är hyggligt medveten om frågorna och har hört rätt många människor, och ändå lär jag mig någonting nytt varenda gång. Mm. Nu var det väldigt mycket, så att jag kan inte just sortera ut något precis, men jag menar, vad jag har adderat till mitt vetande nu är inte betydelselöst, utan tvärtom. Därför att det här är en fråga som är så viktig och jag måste ändå säga går ganska långsamt. Och det är ju, om man talar om mångfaldsfråga som just Robert var inne på, ordet mångfald, så är det ju många aspekter. Det handlar om stad-land, det handlar om olika könsuppfattning och sexuella minoriteter. Det handlar om naturligtvis de människor som har kommit till vårt land. Det handlar om våra svenska minoriteter. Det är ju så många. Och när man hör det så tänker man, wow, vilken grej. Gud, vad mycket spännande det ändå finns av berättelser hos alla de här människorna. Hur tar vi tillvara på det? Och då ska jag säga att det här, som chef så har man ju sysslat med det här. Och aldrig att jag kan säga att jag har gjort tillräckligt någonsin. Men hur var det många år du var chef för radion? Ja, men jag var liksom hade lite olika chefsposter och aldrig, tycker jag, trots att jag ändå förstår, bejakar, tycker att det är viktigt, att jag tycker att jag har gjort tillräckligt. Och det beror ju dels på att det här är inget projektarbete. Nej. Det är ett varenda, precis som du säger, varenda minutarbete. Och varenda beslut som du fattar, du som har någorlunda inflytande, för vi har lite olika inflytande på olika nivåer, det är också, du måste ha med, det måste finnas med som aspekt i varenda beslutsfattande. Vad har du egentligen, har du vägt in allting som du ska väga in när du har inflytande? Vad är det för bild vi ger ut av till exempel den här teatern eller det här huset? Då måste vi tänka på alla frågorna, det är ju det som är... Ja, och det är det jag menar, att vi måste ha det på... Det som omfattar det alla människor som ska jobba i det här huset. Som ska vara med och skapa scenkonst och berättelser och debatter. För att vi ska lära oss någonting. Och framför allt, tycker jag, att det som... Hur mycket bättre blir inte diskussioner eller konst om det finns inflöde av olika... erfarenheter, kompetenser, perspektiv, synpunkter. Och det är ju det man försöker eftersträva. Och ändå tycker att det står så stilla ibland där vi inte kommer längre, att det är vi och dem. Mm. Alltså, mitt centrum är någon annans periferi. Och min periferi är någon annans centrum. Precis. Och det där måste man förstå. Att du vet, och det jag försöker ändå påminna mig om, hur lite jag vet om andra människors
erfarenheter, därför att jag har levt i en väldigt, väldigt snäv värld. Du sa något så roligt på telefon igår. Min värld var, består med att jag har cyklat liksom, mellan Djurgårdsbron och Radiohuset under många år. Det är precis vad jag har gjort. Och vad vet jag då? Ja. Och då handlar det ju om att beväpna sig med någon slags förmåga att lyssna till andra. Mm. Jag brukar också tänka så att mitt första beslut i någonting, ja, det ska jag inte fatta. Det är fel beslut. Mm. Därför att det har jag fattat eftersom jag är min egen algoritm. Ja, just det. Som bara gör att jag rör mig i samma snäva cirklar och tankesätt. Och det är ju därför man måste lära sig att förstå hur begränsad man är. Och med det som utgångspunkt så kan man ju också öppna ett hål för det andra som man vill veta framförallt och kan ha glädje av. Mm. Och det är klart att om jag tänker på vår verksamhet här på teatern så är det ju faktiskt konstens uppgift. Konstens uppgift är att berätta allas historier från olika perspektiv. Ja, och ge oss de impulser att tänka vidare ett steg. Och också det med teater, film, konst, allt det är att man också nyfikenheten att lära känna och få känna. Jag säger så att jag jobbar med EQ, inte IQ. Nå ut med ett budskap så är EQ, alltså känslorna, att knocka någon känslomässigt. Om man blir arg, skrattar, gråter, vad sjutton som helst, så når man fram till människan. Och jag tror i vårt samhälle som vi lever i idag så är det viktigare än någonsin. Och nu i den här tiden med pandemin och allting, när vi liksom, vi måste sitta långt ifrån varandra. Det finns en längtan att få känna och få uppleva, tror jag, andras brett, så vi är öppna för att göra det. Och då måste vi också våga och ta steg och berätta allas berättelser på något vis. Jag tycker det finns ett ord som är brukbart i det här sammanhanget, och det är vetgirighet, det vill säga att man verkligen är girig efter andras kunskap, erfarenheter. Och sen tycker jag, en sak som jag tycker är viktig, jag vill inte att en person som representerar då en någon form av minoritet, jag tänker majoritet minoriteter, att den heller ska behöva bära upp hela minoritetsoket eller skyldigheten. Den kan ju tycka precis som jag i massa fall, utan att känna att ja, jag kan vara precis den jag är. Jag behöver inte bära en skylt med att nu representerar jag också en namnskylt där det står jag minoriteterna. Nej, men precis. Nej, och det att man inte också ska kunna finnas i berättelser, och man ska, där tycker jag det har med också casting att göra, att man inte hela tiden måste kommentera varken kön, etnicitet eller utan. Jag har ju liksom lekt med de här tankarna i hela mitt yrkesverksamma liv. Jag spelade mot Ernst Hugo Järegård i VD och var den här unga flickan. Sen så var bara, hur är det om jag skulle spela VD nu, hur många år senare? Det var jätteintressant. Ja. Just att se, vad händer när jag inte ändrar en replik och jag är en kvinna som säger allt det här. Det är en lekfullhet. Och det är väldigt intressant att experimentera också med det här. Men det har ju du gjort som har spelat Hamlet. Ja, Hamlet också. Ja. Så var väldigt intressant upplevelse. Ja, det föreställer mig att det måste vara verkligen. Ja, nej, men det var också för mig som jag är också van att när man i ett repetitionsarbete så använder man sig också av sin lilla kvinnliga charm och allting så här. Men helt plötsligt när jag då spelade Hamlet, när jag märkte under repetitionsarbetet att alla började titta lite annorlunda på mig, något som inte jag kände igen, som var att man inte räknade mig in i min fack.
som jag är van att vara i. Och det blev ganska obekvämt ett tag. Men kan inte jag skärma till lite här? Eller var lite så? Nej, det kunde jag inte. Och det var otroligt befriande, faktiskt. Så att, och ju mer vi kan spränga gränser på alla sätt tror jag är bra. Jag har en fråga till dig som är så här, vi vill ju berätta alla dessa berättelser, vi vill, jag vet med Kulturhuset här så är det liksom, vi kan komma och se utställningar gratis och jag reagerar väldigt starkt på att det är dyrt, för hur ska vi kunna nå alla när det kostar så mycket, vad kan vi göra åt detta, kan vi på något sätt göra att det finns en större öppenhet att fler kan se föreställningar som kanske inte har en möjlighet rent ekonomiskt? Mitt standardsvar på det är bland annat att jag tycker att skolelever får på tok för lite scenkonst eller konst och kultur. Dels för lite i timplaner, men framförallt att de inte bereds möjlighet att göra mer. Det görs mycket och vi har våra bibliotek och så vidare där dit elever kan komma bland annat hit. Men där kan man göra mera. Men sen är det klart att det är en fråga om, precis som du säger, det är jättedyrt och det borde egentligen inte kosta så himla mycket. Men det är ju en sak som vi då ska finansiera tillsammans genom skattemedel, naturligtvis. Och det är ju ett av mina mantra att ständigt upprepa hur viktigt det är för offentliga att faktiskt stå för det här innehållet. Därför att det måste vara nåbart, precis som du säger, för alla utan att man måste göra. Ja, man kan hålla på och prata hur mycket som helst, men exkluderar man också. Ja. Vi ska vara en angelägenhet för alla stockholmare, är det sagt, och det är uppdraget. Men det kan vi ju omöjligt vara med en familjeföreställning som en biljett kostar 300-400, ibland 500. Nej. Så att det är vår nästa kamp och den vet jag att du ska leda. Jag lägger liksom bördan på axlarna på oss alla här. Absolut, därför att det ska naturligtvis vara det som ni gör, det som ni skapar som är fundamentet. Det ska vara tillgängligt. Jag håller helt med dig och där tycker jag det är väl en nästa valfråga. Nämligen mer pengar rent generellt, både till konstnärer, till konsten och kulturen, och att göra det tillgängligt för de som vill se. Nu tycker jag att det som har varit bra är ju att det har funnits så pass mycket digitalt utbud nu, som jag tycker man ändå ska ta till sig och kunna använda. Sen måste man också inse att det digitala kostar också det. Det vill säga konstnärerna ska ha betalt, de som producerar ska också ha betalt. Och det är lite risigt med det. Och man kan ju också notera att löner till konstnärerna inte, de toppar inte precis inkomstligan. Så att det finns mycket, tycker jag, att göra här vid lag och som måste vara också sammanötande hela tiden. Men om jag får säga någonting som kanske tar mig friheten att säga, att jag tycker, ja, vi har ett fantastiskt hus här vid Sergels torg. Det behöver man liksom inte säga. Men vi har också, Stadsteatern har också tre stycken kulturhus i Husby, Vällingby och i Skärholmen som gör fantastiska. Jag måste också säga, med respekt för allt vad som görs här, en av mina största upplevelser var när jag fick ta del av ortens bästa poet i Vällingby för 1,5 år sedan var det väl. Jag var helt knockad och det måste fler få uppleva som är som jag. Ja, det vill säga åldringar som inte har fattat någonting. Eller som befinner sig i en ganska snäv krets. Det var något otroligt intressant att få ta del av det. Och därför så skulle jag vilja se mycket, mycket mer interaktion mellan Det ska vara tillgängligt även att kunna åka ut till våra satelliter som man Eller snarare att vi har ett sånt utbud som våra satelliter har där, att folk, de som finns i de områdena, kommer hit och ser. Alltså, det här måste vara en ständig interaktion emellan. Det tror jag är ett sätt att göra någonting i alla fall.
Det är ett uppdrag. Ja, det kommer jag att tjata om, ja. I alla fall. Även om jag inte ska lägga vi ska mig så fortsätta mycket. Tjata, men jag tror, jag hoppas att du vill... vi ska ju prata nu. Nu har vi gjort 2 program. Vi kommer gå vidare och ha 4 till. Där vi kommer avsluta Stadsteatern 60 år. Jag hoppas att du har lust att komma tillbaka då. För då skulle man vilja prata lite framtiden för det här huset, för den här teatern. Och sen att vi verkligen hoppas när dörrarna äntligen öppnas och publiken kan komma tillbaka. Mm. Att vi, det knackas verkligen på dörren, för nu vill vi se teater. Liksom, och på ett sätt som vi vet att vi alla älskar. Eller många av oss i alla fall. Det här huset har plats för ganska många. Det har plats för väldigt många. Mm. Tack för idag. Jag är hemskt glad och tack för dessa fantastiska människor som har varit med. Nästa program, då Kerstin, så har jag faktiskt bjudit hit massa teaterchefer, för jag vill diskutera hela teaterlandskapet i Stockholm. Det handlar om privatteater, institutionsteatrar, fria teatergrupper och var befinner vi oss nu och hur kan vi hjälpas åt och vilka roller har vi? Vilken roll har det här huset, vilken roll har Dramaten och vilken roll har Galeasen och vilken roll har Oscars till exempel? Men tar vi varandras ska man säga, plats eller är det så att vi också kan befrukta varandra? Ja, det är klart att ni med den konst som, ju mer konst som spelas, ju mer perspektiv, befruktning som du säger, blir det ju. Och vad det handlar om är vad man ska tävla om är ju kvaliteten och utvecklingen av det konstnärliga innehållet. Mm. Sen kan man samarbeta. Yeah.